Vi gjorde, vi var på turné i England. Jag var tvungen att åka hem ett par dagar. Vi hade 3 dagar ledigt. Jag har säkert hört det, men ändå. Jag kommer tillbaka, William Manchester Apollo. Jag gör mitt trumsolo. Bam, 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 bam. Ställer mig upp för att ta emot publikens skrikande yes, Mickey D. Och det är knäpptyst. Hela jävla arenan är helt knäpptyst. Eller teatern. Jag tänkte, vad fan är detta? Jo, då hade Lemmy och film medan jag var borta. Tryckte upp posters och plastat hela Manchester. Alla barer, överallt de kunde komma åt, venue. Respektera Mickey D. Inga applåder efter hans trumsolo. Det är såna grejer. Vad gjorde ni med ditt ego? Ja, mitt ego, nej, det var helt okej, men det var jävligt skumt att sluta trumsolot och det knäpptyst. Du hörde en och annan så här klapp och så hörde man så, shh, som på ett bibliotek liksom. Det var jättekonstigt, men det var så jag fick dem jävligt gött tillbaka, kan jag säga. Vi drar det en annan gång. Men tack igen för att alla kom och som sagt, heja Sverige och vi skålar för Lemmy. Skål!